Det är så här va, att jag är fruktansvärt hästabstinent. Och då menar jag hästabstinent alltså. Jag har en häst som inte går att rida längre. Men nu har jag hittat en medryttarhäst. Ungefär 20 mil hemifrån. Och det blir ju 40 mil om dagen. Sen är min jeep som jag kan köra då gravt alkoholiserad på grund av att lambdasonden är sönder. Så för att rida en dag i veckan behöver jag 1800 riksdaler. Men nu behöver ju Carina liksom hjälp flera gånger i veckan då. Så jag behöver ungefär 6000 i veckan för att ta mig fram och tillbaka liksom dit jag ska. Så då skulle jag vilja ha det swishet då va? Till 0708-219956. Så jag äntligen kan bli av med min hårs, jag menar hästabstinens. Ja. Gud vad skönt det skulle, för det är en jobbig abstinens. För det är faktiskt beroendeframkallande. När man en gång lärt sig rida, gjorde det när jag var 10, tack Peter Markne, fattar du vad du gjorde, så behöver man liksom ha det där. Och det har inte jag. Hjälp mig, 6000 i veckan bara. Ja, och liksom vadå, med liksom 40 000 följare swishar alla mig liksom en krona. Ja, då kan jag rida hos dig Carina. Jag kommer snart, ha det gott. Nu ska jag strypa Albin.